Vad ska du göra? Springa minimara. Woho! Sluta säga hej. Du är en mikrofon, du kan ju såhär... Ja, den är inte på linden där. Han har fått hjälp med att vara här. Nu kommer någon. Hur känns det? Var det jobbigt? Ja. Är du nöjd? Mm. När jag var med Halma var det jättejobbigt. Ja, jag fattar. Det är supervarmt idag också. Ja, är du nöjd med insatsen då? Ja. Snyggt jobbat.